Förra året ökade behovet av läromedel för nyanlända. Språkkraft blev en av årets största succéer. Här sitter författaren Tia Ojala med sin redaktör Camilla och jobbar. Tia, du är författare till Språkkraft 1-3. Mm. Och den är ju väldigt populär ute i klassrummen. Mm. Varför är den det? Det är ju många lärare som vill ha material som är genrepedagogiskt. Mm. Och den baseras på cirkelmodellen. Och sen är det ju också att det är ändå så tydligt. Och att man, även lärare som inte har jobbat med cirkelmodellen tidigare, kan ta boken. För att det är så, ja, man vet hela tiden vad som händer. Jag får ofta höra från lärare att målen, kunskapskraven i årskurs 3, svenska, svenska som andraspråk, är väldigt tydliga i boken. Mm. Och att det är en väldigt, väldigt fördel både för pedagogen och för eleverna. Mm. Är det någonting du har haft med dig när du har skrivit? Ja, det är så viktigt att nyanlända får skolspråk från starten. Vi har inte tid att slösa bort, liksom, att jobba med vardagsspråket och lösryckta ord. Utan det som gäller är ju skolspråket. Du skriver just nu på Språkkraft 4-6. Mm. På vilket sätt skiljer den sig från Språkkraft 1-3? I stort sett är det ju väldigt likt. Men sen är det ju att det är ju, eftersom det handlar om årskurs 4-6, så riktas den mot kursplanerna mot sexan. Mm. Och sen har vi ju en genre som inte finns för 1-3, är ju argumenterande genre som vi har tagit med oss där. Mm. Mycket positivt också jag får höra från Språkkraft, det är ju att samtalet är väldigt mycket i fokus. Att det är någonting som man jobbar med tillsammans. Mm. Är det likadant med 4-6? Absolut. Alltså genrepedagogik är ju, det använder man när man vill att eleverna ska utveckla sitt skrivande. Men processen dit är väldigt mycket, alltså, handlar väldigt mycket om det muntliga. Vi ska göra mycket tillsammans, vi ska prata tillsammans, samtala mycket. Och genom samtal så kan vi också skriva bättre texter. Då hoppas vi att Språkkraft 4-6 blir lika omtyckt ute i klassrummen. Det hoppas jag med. Det blir spännande utveckling nu. Ja.